Vad är det som du fattar? Jag har inte hoppat av. Okej. Tack. Jag kan inte fatta precis att du väljer musik istället. Istället för att spela? Ja. Alltså jag tycker att det är skitkul att, att lira med allihopa liksom. Men... vad fan? Efter att man fyllt 30 så ska man livnära sig på att spela dataspel liksom. Fan, du fattar ju, du fyller snart 40. Mm. Det... jag vet inte, det känns inte så långsiktigt på något sätt. Och... för sig, det kanske var lite dröm om det hela. Ja, ja men det var det vi gjorde, vi levde en dröm liksom. Mm, precis. Men är inte lite drömliv att hålla på med? Jo, musik. Det är det, absolut. Absolut. Bruda, droger. Absolut, men det är mycket hårt arbete också. Ja. Men, alltså, du har inte lite. Lite vad? Alltså. Ja, nej, jag håller inte på med sånt. Shit, jag kom igen. Fan, jag hörde. Alltså, grejen att... titta på mig. Mm. Ja, det är sant. Jag fyller snart 40. Jag har inte tagit en drog i hela mitt liv. Det är ju bra liksom. Fan. Jag vet, men... du skulle få en guldmedalj av Folkhälsoinstitutet. Ja, liksom. För sig. Men det är inte så kul. Alltså jag vill testa någon gång. Och jag gjuter ner det. Jag skulle behöva lite folkhälsa. Okay. Alltså om du tror att du är säker på det. Vad ska hända? Ska jag bli beroende första gången? Jag vet inte. Nej, okej, okay, det händer inte. Ja visst, nej men om du inte säger någonting till de andra. Tyst med mus. Okej. Okay. Hej, hur är det?